1238, ja exempel på två funktioner för vilka gäller att f av 4 är lika med 9, f av negativ 2 är lika med 10. I A, vad de vill att ni ska göra är att när min x är 4 så får jag y 9 eller f av x är 9. Så det enklaste, ett exempel på det är x plus 5. Alltså du har 4 plus 5 är 9. Ett annat exempel. Det är många exempel där. Så 3x. Så har jag 12 redan. Jag vill ha 9. Så minus 3. Blir det 9 då? Det blir 8. Nej, det blir 9. Här då. Det betyder att du har. Så här ett. Du har negativ 2. X är negativ 2. Så om jag tittar på x bara. Så enkelt så där. Då har jag redan negativ 2. Jag skulle ha 10. Så jag måste ha 12. Därför negativ 2 plus 12 är 10. Ett exempel till. Om jag har 4x då. Så har jag. Eller negativ 4x. Så har jag negativ och negativ. Det blir 8. Jag har negativ 2 här. Och då har jag positiv 8 plus 2. Då blir det 10. Det är jättemånga exempel. Ni kan tänka själva vilka exempel ni kan ha. Men jag gav er lite idé. Hur ska man tänka?